6 000 svenskar har svarat på frågan hur de skulle rösta om det var val de närmaste dagarna. Det gör SCBs mätning till den största i Sverige. Och resultatet är en framgång för Moderaterna och för Sverigedemokraterna som ökar mest och får 14,5%. Det är klart att man blir glad även i en enskild undersökning, men trenden är det viktiga för oss och den pekar uppåt, och det är klart att det är positivt. Och jag menar, någonstans visar det att kan vi hålla i det här inför valet 2018, så kan det ju sluta hur bra som helst för Sverigedemokraterna. Moderaterna har ju nu börjat utveckla vår politik. Vi har bland annat presenterat en förnyad integrations- och migrationspolitik. Vi har presenterat en rad förslag för hur fler människor ska kunna få jobb. Jag tror att många väljare som kanske sa till oss i valet att vi var inte nöjda med er, de är väl kanske mer nöjda nu. Moderaterna ökar med 1 procentenhet jämfört med mätningen i november och får 25,2%. Också Centerpartiet går framåt medan Folkpartiet tappar och Kristdemokraterna hamnar under spärren. Vänsterpartiet ökar något medan Miljöpartiet och Socialdemokraterna tappar. Men noteringen för det största regeringspartiet är ändå klart högre än i andra mätningar. Det här är ett stabilt utgångsläge för en regering. Stabilare utgångsläge faktiskt än vad Fredrik Reinfeldt hade 2011. Så vi jobbar vidare, men framförallt jobbar vi vidare med att ta tag i Sveriges utmaningar. Det är arbetslösheten, det är skolan och det är kvaliteten i välfärden. Det rödgröna blocket får 43,2% i mätningen, alliansen 40,3. Alla förändringar utom Kristdemokraternas är statistiskt säkra. Ulf, hur stora kan Sverigedemokraterna bli? Innan SD kom in i riksdagen fanns det statsvetare som slog fast att 10% var den högsta nivå Sverigedemokraterna kunde nå. Idag ligger de alltså på 14,5%, ännu högre i andra opinionsmätningar. Och idag är det ingen som vågar slå fast något tak för SDs, hur mycket de kan växa. SD gynnas nu av att deras ämnen, tiggeriet och flyktingmottagandet, uppmärksammas nästan varje dag. Det är också en förklaring till att regeringspartierna backar väl? Ja, det är en av förklaringarna. De som lämnar Socialdemokraterna nu går till soffan, till Moderaterna och till Sverigedemokraterna. Och det är också mot den bakgrunden man får se de här utspelen som nu duggar tätt från flera håll om förslag kring EU-migranterna och flyktingmottagandet. De andra partierna jobbar på att ta fram egna svar på de frågor som ligger bakom att Sverigedemokraterna växer. Men än så länge har det inte bromsat SDs uppgång.